någon dragit en läderrem. Ja, läderrem var snyggt. Det var lite fräckt faktiskt. Ja. Så kostade det bara 700 någonting. Ja. Istället för hennes då 1200. Ja, ja, men så jag tyckte det är liksom lite dyrt. Eller vad man sa också. Ja. Alltså de ser liksom kvaliteten liksom. Exakt. Ja. Vi börjar filma och vara här. Vi kan inte börja. I fredags där så kom vi åt och Peter och så sa till Jenny och Per, man och syster, vi kom in till teatern här. Och Jenny och Per, ja, det är jättebra att du står här. Hon skit om det. Nej, jag vet, han säger ingenting. Jaha, jo. Ja, det var det verkligen. Ja, Joel, bra, Ville. Stått 29, att jag har kvar 29 minuter sketlängd. Jag har ofta. Ja. Men ta till det, ta slut på det. För att de ser ju spelet på hela laget liksom. Så. Bengtsson fyller 50, 22 juli. 22 juli. Vänta! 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 Vänta!
Bra, Ville. Bra. Fick du med det? Det fick du med, va, Alin? Det var bra gjort. Ja. Hopp. Det gjorde hon, vet du. Då kan hon komma. Eller vad du skulle ha. Nej. Ja, men jag tog inte från dem. Gretchen och Kori. Så jag tar det, vi tar längre fram. Nej, för att, jag gör för att Sanna skrev ju på Facebook. Ja, då blir vi bjuda på kalas. Nej. Ja, men det får bli längre fram.